Gott folk, kan vi få 6310 tummar upp på den här videon? Hade det varit nice, då blir det ett helt nytt avsnitt. Ja, men hej gott folk. Ja, men välkomna ska ni vara till en helt ny video. Tänker ni så här, men Whippet, varför står du här bak? Jo, jag står här och värmer mig vid den här brasan, för jag tänker att det är gött nu på morgonen, eller hur? Jag tänkte vi kunde ta och börja den här videon med att läsa dagens kommentar på min förra Bullybumpa-video. Den översta kommentaren här är från Emma Gustafsson och hon skriver så här: skulle du inte kunna spela det här spelet som heter Vintergatan någonting, Vilse Vintergatan något? Och då tänker jag så, jo du Emma, det tycker jag vi kan ta och göra. För jag menar, jag har ändå spelat de flesta andra Bullybumpa-spelen, eller ja, inte flesta, men jag har spelat många Bullybumpa-spel. Så då tänkte jag att då kan vi gå in och spela det Bullybumpa-spelet här med. Bullybumpa! Vart har vi dig då? Här har vi dig, Vilse i Vintergatan. Skriv in ditt namn här, Vilse i Vintergatan. Whippet får jag heta då, okej? Okay? Och kolla på den nosen då. Det heter inte nos. Det heter snot. Nos har hundar. Epic scenario här. Hej, hej Death Star. Halloj. Oh my god, det är ju riktiga människor. Vad händer här? Kan du följa mitt finger här? Ja. Ja, för vi hade ju liksom en massa... Den verkar okej nu. Bra. Först, ursäkta explosionen vid macken. Jag hade visst glömt att lufta helium. Är det en video eller är det en film? Eller? Du och jag upplockade utav tjejen här. Är det video eller... Förlåt, hypsagonianen här. Mm. Pax, hypsagon. Mm. Du, kom, du ska få smaka på en grej. Smaka. Det är gott, eller hur? Hypsagon shake. Bra mot huvudvärk. Mm. Ja, faktiskt huvudvärk idag, så att det passar mig bra. Som är i bussen är spårlöst försvunna. Vilka är de? Ja, de är medlemmar i det intergalaktiska rådet. Ja, det är ju så att vi har haft en del gruff mellan Fifunor och Urgupe här sista tiden. Men med trean som medlare så kommer vi att få fred i galaxen snart. Så vad har det här med... Följemössa på nu då? Ja, men fred i galaxen angår alla. Och dessutom så måste vi använda ditt skepp här som kommandocentral. Mitt skepp? Men det är ju mitt skepp. Ja, men du kommer att bli... Polski, ska jag titta på detta? Belönad, eller ska jag bara klicka mig vidare? Sen. Alltså... Ja, tanken att man ska kolla på detta? Det får vi ta sen. Först. Mår du bra nu? Ja, det mår jag bra. Är du beredd att rädda galaxen? Okej, okay, då så. Då kör vi. Då kör vi. Fucking cringe. Styr med pilarna och mellanslag. Skjut, trumma, skrik. Vänsterhopp, gå in i dörr. Okej, höger. Hitta en vrakbit i varje bana. Samla poäng. My god. Oh! Piltangenterna sa de. Och nej! Måste jag använda... Jag får inte använda musen. Okej, okay, skitsamma då. Ja, där får jag uppenbarligen inte gå. Nu samlar vi de här små basiluskerna här. Eller vad det nu är. Det känns som mikrober. Det finns extremt mycket mikrober här ute i rymden. Uh-oh. Jag tar plaschen igen, jag tar aktuariska dollar, jag tar Ypsagon pesos. Alltså det är liksom inte sorten, det är mängden. Men halloj! Halloj! Jag har landat på Urgup. Jajamän. Urgup. Ja, och här nere ser jag, titta, en av rådsmedlemmarna också. Skönt att du också överlevde smällen. Ska vi inte sätta igång nu någon gång då, så att jag kan få min belöning? Kom igen nu då! Vår vän här ska nämligen hjälpa rådsmedlemmen här att samla vrakdelar ifrån rymdbussen som sprängde. Ja, vi säger så, det blir bra. Jag gittar. Talas. Hej då! När rymdbussen är hel så kan den epokalyptiska vrakdelen försvinna härifrån. Det blir ju perfekt. Ska vi titta på den här videon också kanske? Tre. Nej, det var en checkpoint. Woohoo! Very GG! Det känns ju som easy peasy lemon squeezy, va? Hur kommer vi upp hit nu då? Gott folk! Hur kommer man...
Oh, hemlig. Den hemliga trappan. Jag måste lära mig styra, jag är dum i huvudet. Så. Oh. Hopp. Nej! Men vad fan? Jag trodde den hemliga trappan alltid var där. Det verkar som att mina trummor. Mina trumljud här. Hej! Mina trumljud gör så att jag spånar fram hemliga saker, va? Oh my god, snacka om prinsesstårta. Jag tror annars gör jag mig det. Det där kan ha varit det godaste jag sett på länge faktiskt. Här. Nu går vi vidare. Ja, Peos och Pax, kommandocentral. Och titta, du har hittat 5 stenar. Då vet du vem som har lagt dit dem. Nej, vet inte jag vem som har lagt dit dem. Femman förstås. Jag har inte hittat några stenar. Och du vet, om du hittar 5 stenar, då kan du gissa att femman har lagt ut och gömt någonting i närheten. Vad gör den pengar? Nej. Var får man fram dem? Nej, det är andra saker. Och kom ihåg, 3:ans speciella trumsignal gör att ja! Det jämtar blir synligt igen. Ja! Testa det, vet jag. Jajabula! Då testar vi det. Det har jag testat och det funkade skitbra. Kan jag få bort den här skiten, eller hur? Ja, skit samma. Ge mig något att hoppa på. Jag har hittat 5 stenar. Nej, inte igen! Jag har hittat 5 stenar. Jag ska inte se på det. Jag behöver se och då kan vi få se. Ja. Klara här med munnen full av rymdbakelse. Kan man hoppa på... Nej, det kunde man inte. Jaha, man kan putta på den lilla rackaren i alla fall. Det är alltid nice. Vilse i Vintergatan. Var det så detta spelet hette? Det är ett klassiskt flashspel, gott folk. Hopp! Hopp! Ah! Ah! Easy peasy. Checkpoint! Ge mig alla pengarna. Tackar. 6310. Vad har ni för rekord på detta, gott folk? 6310 spänn har jag fått. Gott folk! Kan vi få 6310 tummar upp på den här videon? Ja, det varit nice. Då blir det ett helt nytt avsnitt. En annan dag av Vilse i Vintergatan. För jag antar att detta spelet kommer vara lite längre. Antar jag. Så vi lär ju inte hinna med allting på detta avsnittet. Ska jag gå upp här nu? Nej, men snälla låt mig hoppa upp. Hur ska det vara så svårt att använda piltangenterna? Och vad är det här? Ej, vad var det där dock? Ah! Whippet. Vad gör du? Vart är mitt namn dock? Jag fick ju stava. Jag fick ju skriva in Whippet förut. Nej! Åh nej. Nu måste jag gå upp här igen för att jag missar hela skiten. Ja, då får det bli så. Det här känns ju som en av de lättaste spel jag har spelat. På läge. Jag kan ju tycka att språk och historiet om de 75 mysteriska grevarna var ju lite svårare. Så gör vi på Ypsagon. Ja. Så gjorde Hinken på jorden också. Hinken? Ja, det var gubbängen 62. Eller var det 62? Vad är det här? Vilse Vintergatan. Karta över Urgup. Svävarväst fick jag tag på också. Nice. 6920 poäng. Kör vi lite mer rush på det här tycker jag. Oj, undrar om den här musiken är copyright-strikad eller inte. Välkommen till Urgup. Tack. Ska jag behöva lyssna på de här igen? Jag har lyssnat på dem igen då. Fan, han har mycket minnen alltså. Han har mycket minnen från jorden. Den här, alltså. Fan. Nej, du räcker nu och skärp dig fan. Jag har inte tid att lyssna på dig och Hinken. Nu går vi. Oj, vi tar bort den här pilpekaren här. Nej, men vad fan. Spelar jag samma bana igen? Jag är dum i huvudet. Jag går tillbaks. Så. Då går vi till grottorna, gott folk! Det var det jag skulle göra från första början. Hej. Oj. Det här var en grotta. Kolla! En fisk! Nom. Du är beredd? Ja, visst. Patch, mack, look. Nej, men titta! Det funkar ju! De teleporterar sig. Helt sjukt. Jag kan också göra en sån teleportering. Vill ni se den, gott folk? Kolla här nu då. Medan de pratar här nu. Figurerna är ju bra på olika saker. Alltså, 3, 2, 1. Vad är det han är bra?
spela näsfilm. Easy peasy lemon squeezy. Jag hade inte ens en portalgrej att göra det med. Jag gjorde bara med en knappfingring. Eller en sån här. En sån. Ja, ja. Kompisen. Aj! Kompisen. Kompisen Dan. Det här är next level shit. Ska jag behöva ta dem här? Jag är ju glad om jag bara kommer... Uh-oh. Hur... Ge mig upp där. Okay. Vad hände där? Jaha. Okej. Hur ska... Här är en grej. Vad var det för någonting? Jaha! De är bra på olika saker de här. Det sa ju de. Hade jag lyssnat så hade jag hört det. Vad innebär den dock? Vad gör den här grejen? Är det här en mullvad? Ja, den där förstod jag mig inte på. Åh, oh, hur kom jag upp där? Jaha, okej. Okay. Ah! Hur... Hopp! Jaha, så kunde man göra för att hoppa extra långt. Nu är jag en mullvad, gott folk. Ja, men jag fis ju. Varför gör jag det? Det här var väldigt svår att få tag på. Så. Jag gillar den hemliga musiken, gott folk. Okej. Okay. Undrar vad den här grejen gör. Högst oklart. Oh, vad mycket portaler det finns. Är det checkpoint kanske? Jamen! Sipisi lemon squeezy. Snälla, vad lång tid den här tog. Kan jag få... Kan inte den komma ner? Så, 3, 2, 1. Hopp! Hopp! Ah! 3, 2, 1. Hopp! Så, ja! Har ni sett någon som är bättre på... Det är en falukorv där i! Så, oj! Jag tror vi får ta den här checkpointen här. Innan vi... Nej, vad är det för skit? Vad händer? Nej! Var det här slutet på banan? Skärp dig, god folk! Ja, nej. Vi måste spela det här igen. We have to play this game again. Frågan är nu... Hur kommer vi... Alltså, det... Hur kommer man förbi den där? Varför har jag en mus på en beka där? Hur kan inte han bara släppa förbi mig? Hörru, släpp förbi mig, yo. Det kanske finns stenar någonstans, gott folk. Vi testar. Vi kollar. Vi hoppar hit igen. Det var här jag behövde vänta på. Nej, vad var det här? Det här var en checkpoint. Jaha, här är ute vart. Jo, fan, här är vart. Ja, vi får vänta. Men den här muspekaren är överallt. 11 250. Man får alltså mer pengar varje gång man spelar de här. Hopp! Ögonblicket man ska hoppa och så tror man att man trycker på hoppknappen när man trycker på space. Då tror man fel, för det här är hoppknappen. Alla mina misstag. Be aldrig om ursäkt för era misstag. Misstag måste göras, gott folk, annars lär man sig aldrig någonting. 3, 2, 1, hopp! Hej! Ja, här har jag inte varit. Här har jag naturligtvis inte varit. Jag orkar inte lyssna på den här videon. Och här har vi lyssnat på videon då. Ja, de dansar. Vadå? Och jag gör ingenting. Nej. Nej, det är alltså det är inte mig. Du ska prata med det P.O. P.O. Oh, P.O. Jaha, vad är det? Din kompis är här. Stör. Ja, då, hon verkar väldigt otrevlig, så jag tänker att vi skiter i henne. Så. Så går vi vidare i det här spelet. Hej, hur går det? Jag har nog ingenting att säga här speciellt. Fan, han låter lite bohuslänst hans nummer. Undrar om han är från Strömstad-trakterna. Åh, gud hjälp mig. Hur ska jag kunna... Oh, hopp! Nice! Nu tar vi här. Vem är det som är pro på det här spelet då? Propell! Tagen! Kan vi gå vidare nu? Om vi... Nu borde vi kunna gå vidare... Ah! Jaha, okej, det var... Jag blir rädd av ingen anledning alls där. Nu borde jag kunna gå vidare här. För nu har vi hittat en vrakdel. Så nu borde vi kunna bara klara den här banan. Så, färdig! Undrar hur man kommer förbi den där kaktusen där nere. Man måste kanske hitta sin andra gubbe.
Eller tredje gubben rättare sagt. Ja, i grottorna så fanns det ju fem stycken... Oj, fem gula pluppar till här. De fick ju inte vi. Nu tar vi Urgrupernas berg. Där har vi pilotfotöljen. Undrar om man spelar... Undrar om det är så här en planet åt gången. Hej, kolla, det växer mikrober på den här rackaren. Jag orkar inte lyssna på dig. Jag är ledsen, men du är bara jobbig. Oj, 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 hotfull, hotfull, hotfull kaktus. Oh. Nej, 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 nej! Oh! Hur gör vi det här nu då? Måste vi... hoppla. Hur... jag vill komma upp där, längst upp där. Oh my god! Sköjar du eller? De där ska jag få tag på något vackert sätt. Vänta nu, undra... Vad gör den här rackaren? Vad använder man hans saker till? Nej, den var inte den. Oj! Urgrupper är generösa, kan vara lite svårt att förstå sig på, men ofta det är mycket komiska. Han ser lite komisk ut faktiskt. I tutande kakafoni, det kan verka korkade med sin ryckiga stil, men i själva verket smarta. Tryck mellanslag för att använda urgruppens speciella kraft. Den kan krossa svaga stenar och lådor. Men hur... Är det bara uppe på då, eller? Okej, det är bara uppe på. Jag trodde det var... Den kunde liksom krossa... Som det här till exempel. Det här är kanske en svag sten, eller? Aj, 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 aj. Det där var inte... Det där var dumt. Woo! Åh! Hur kom jag hit upp? Vänta, va? Nej, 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 nej. Åh, herregud. Vad är det här för någonting då? Är det här en checkpoint? Är det här en checkpoint eller är det avslutet på spelet, gott folk? Är det här en checkpoint eller avslutet på spelet? Vi testar. En checkpoint. Nice. Nej. Åh, det går sönder där. Jag är inte ens klar här borta än. Vad sysslar jag med, du vet? Vi byter tillbaka till filuren här. Filuren. Det var inte det jag skulle göra. Men vi kan hoppa ner här igen. Och så ser vi ifall de här pengarna... Eller vad säger jag? Nej! Jag behövde hoppa mig till höger. Ah, ja, okej. Okay. Hela vägen nu då. Nej! Hur ska jag kunna hoppa hela vägen där då? Är jag dum i huvudet eller? Vi har inte tänkt nu. Det här är ett barnspel på SVT. Nej! Jaha! Ah! Gott folk! Det var så man gjorde. Oh my god. I alla fall. Varför gjorde jag inte så från början? Pusselspel, gott folk. Det är min specialitet. Ja, jag säger då det. Alla rosa blubbar. Alla rosa mikrober. Nej, men snälla, du måste hoppa åt rätt håll. Så. Alla rosa mikrober är mina. Så där, ja. Tack. Bra med cash money där. Nu går vi vidare, tycker jag. Och så letar vi efter den där försvunna vrakdelen som ska vara på den här banan. Sen är vi klara med den här banan, tror jag. I think so. Nej, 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 nej. Upp. Hur var det man kom? Var det ner på den här, eller? Nej. Det var det inte. Var det här, eller? Nej. Där, ja. Jag säger då det. Så gott folk. Hopp. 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 Åh, hur ska vi komma upp på den där rackaren? Oh. Nej, jag hoppade där. Jaha, de kommer tillbaks. Okej, då behöver jag inte bli frustrerad över det i alla fall. Alltid något. Nej, men snälla nu. Kan jag åtminstone få hoppa upp en sekund innan du går i sönder? Hopp. Hopp. Ner. Det är som att han sket ner sådär. Men det gjorde han kanske inte.
Jag fick många. Jag är nöjd. Vi sticker vidare. Så, jag behöver inte ha mer här. Okej, jag kan ta de här också för att de är enkla. Easy peasy, lemon squeezy. Aha! Här har vi krossade stenar! Åh, nu som! Okej, så det är när stenarna som är krossningsbara står mitt framför ansiktet som man kan använda dem. Okej. Nej, jag klarar den här banan utan att få allting. Jag fick inte pilotfotöljen. Ah, shit. Ja, vi får spela om den här då. Måste jag... Nej, hur? Åh! Gott folk! Den där var easy peasy lemon squeezy när man... Aj. Och sen gör man så här. För att komma upp hela vägen, va? Ja, det var dumt. Otroligt dumt. Jag ville bara klara banan nu. Så ja. Checkpoint! Whoop! Nej, det gick inte. Vi skiter i den där. Jag vill inte ha din gula bakterie ändå. Du luktar illa. Så, nu går vi vidare. Det enda som jag är intresserad av nu är att klara den här banan. För då har vi faktiskt klarat första planeten, gott folk! Och tydligen så finns det 3 stycken planeter. Så! Woo! Jag säger då det. Vilse i Vintergatan. Easy peasy, lemon squeezy. Nu har vi klarat... Nu har vi fått alla 3 stycken delar där. Och då kan vi helt enkelt gå vidare till Filian. Filiane! Undrar om den här progressen savas. Jag hoppas det. Gott folk! Vill ni se mig spela ytterligare en planet på den här Bullybumpa Vilse i Vintergatan, alltså del 2. Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Vi sa ju 6900 tummar förut, men vi kan säga att vi satsar på 1500 tummar för ett helt nytt avsnitt. Så hoppas att ni prenumererar på kanalen så ni inte missar morgondagens video. Så ses vi imorgon. Ha det bra! Hej då! Oh! Det var ju ganska... Det var ganska roligt. Jag trodde det faktiskt inte. Vad ska vi?